All on fire, Mike. Hej på alla, välkomna till Fire Mike testar. Jag tänkte testa en sån här då. Där var den. Hot Chip Limited Habaneros. Och där är det ska då vara tre preferonen och tre såna chili av fem möjliga. Och det är då real chili, real heat. Så ja. Se hur det går med mina smaklökar. Ser de ut. Ha! De är rätt roliga ut. Små böjda, runda, konstiga chips. Och stenhåra. Det är som heter plywood. Vad fint. Det var det värsta. Vilken jävla smak. De här kan jag inte rekommendera till någon. Möjligen min värsta fiende, möjligtvis. Men inte någon annan. Det är som att äta trä. Helt otroligt. Jag kan ju... Jag kan jävla göra så här. Jag drar ner den här micken. Just den här. Som ni har den. Så hård jag. Nej. Någon går fett bort. Minus 5. Lätt. De är... Fy. Ni får det riktigt gott. Då ses vi i en annan video. Tjingeling.